i skolsammanhang kanske inte MSB är jättebekanta. Jag vet inte hur bekant MSB är för just er. Vi har ju tagit fram skolmaterial, men då är det främst inom brand och olyckor och den typen av frågor. Men vi har ju då även tagit fram informationssäkerhetsrelaterat utbildningsmaterial. Och det är det jag ska berätta om. Och även hur vi har tänkt när vi har då tagit fram det här utbildningsmaterialet. Vad tycker MSB att barn och unga behöver lära sig när det kommer till informationssäkerhet? Vad tror vi är viktigt för dem att lära sig? Och jag ska inte fastna så länge på vad MSB gör, men jag tänkte bara snabbt i det här sammanhanget nämna lite om vårt uppdrag och inom vilken typ av arbete som MSB håller på med, som vi har tagit fram den här webbutbildningen i informationssäkerhet. Vi är då en myndighet under Försvarsdepartementet och vi sysslar med alla att ge stöd och att samordna i alla typer av samhällsområden för ett stärkt samhällsskydd och en god beredskap. Och då arbetar vi ju hela hot- och riskskalan både före, under och efter en kris. Så det blir ju ett väldigt brett, en bred uppgift och inom ett brett område. Och inom det förebyggande arbetet, och det är den enheten som jag då kommer ifrån, där finns arbetet med samhällets informationssäkerhet. Och även där så jobbar vi både i hela, på alla samhällsnivåer med att stödja och samordna. Så det är allt ifrån näringsliv till myndigheter, till organisationer och till då den enskilda individen, där skolan är en del av det här arbetet. Och vi arbetar förebyggande men även operativt, och vi har en CERT-SC-funktion som stödjer vid IT-incidenter, och de stödjer alla typer av organisationer som råkar ut för incidenter, så det kan vara bra att känna till att man kan kontakta dem om man skulle råka ut för någonting. Inte som privatperson däremot. Ja, och jag kan nämna också, för det har varit en del prat om just integritet och upphandling av IT-tjänster. Vi har, och på tal om agenda och det här med måltjänster då, så var min kollega Fia Evald var med där också. För vi har tagit fram, MSB har tagit fram en vägledning vid upphandling om informationssäkerhet. Och den kan vara bra som stöd just för skolan när man ska outsourca sin verksamhet, eller IT-verksamhet. Den tar upp, den ger stöd då i att ta fram riskanalyser och hur man ska tänka kring när man använder molntjänster. Så det är bara en sån här avstickare, ett litet tips. Och det här är då vår definition av MSB:s definition av informationssäkerhet. Till att börja med kan man ju säga att vi pratar om att informationssäkerhet idag berör ju alla. Det berör samhället på en övergripande nivå, och det berör även enskilda individer, för vi alla hanterar en stor mängd information dagligen. Och det gör ju även barn och unga idag. Och då kan man säga att informationssäkerhet som begrepp är ju lite vidare än att bara prata om IT-säkerhet. Det handlar om hur man hanterar all sin information, oavsett om man hanterar den fysiskt eller digitalt. Så det är all informationshantering, och det spelar ingen roll vem det är som hanterar den. Det berör alla. Och informationssäkerhet är att bevara informationens, skyddet av informationen utifrån de här aspekterna. Tillgänglighet, riktighet, konfidentialitet. Och det är det här som är liksom utgångspunkten då när vi har tagit fram även materialet för barn och unga. Det är att man ändå utgår från den här grundtanken om hur man skyddar information. Och tillgänglighet, det handlar om att behörig information, rätt person ska ha informationen vid rätt tidpunkt, kan man säga. Man brukar prata om webbplatsers tillgänglighet till exempel. Att en webbplats måste vara tillgänglig och informationen där måste vara uppe. Det kan handla om att jag som privatperson eller just nu behöver ha tillgång till den här presentationen. Att jag inte tappar bort min USB-sticka på vägen, eller att jag har en backup för hur jag får tag i den här presentationen om den skulle försvinna. Så det är exempel på att man måste få tag i information. Riktighet handlar om att man måste kunna lita på att informationen är korrekt och inte manipulerad.
eller förvanska då av någon som är obehörig. Så att man måste kunna lita på att till exempel mejlet man har fått faktiskt kommer från, att innehållet i mejlen är från banken och inte från någon annan. Och att till exempel tidtabeller för bussar och tåg stämmer. Så man måste kunna lita på att informationen är korrekt och att ingen obehörig har varit inne och förändrat. Och konfidentialitet, det handlar om det här med att endast behöriga ska kunna komma åt informationen. Ingen obehörig ska kunna komma åt till exempel skolans databas med uppgifter om elever. Ingen obehörig ska komma åt mina konton, varken privat eller i arbetet, utan det är den som är behörig, som jag, antingen jag själv eller den jag ger behörighet, det är de som ska komma åt informationen. Och sen kan vi även, men det menar vi jobbar gentemot organisationer, lägga till ett fjärde kriterium som är spårbarhet, och det är att man ska kunna se hur och när informationen har hanterats och kommunicerats. Men just på en enskild nivå så brukar man inte prata om det lika ofta. Och då ner till det här som jag då egentligen ska prata om. Men hur berör då det här området informationssäkerhet barn och unga? Jag tror att alla vi här idag kanske redan känner till, eller jag tror vi redan misstänker eller tycker allihopa att det faktiskt gör det. Men bara för att få ha lite underbyggda argument, så är det ju just det här att man kan ju se nu att i flera studier så ser man ju att barn och unga är ju vana användare av IT och internet. Och de har tillgång till datorer och mobiltelefoner i väldigt stor utsträckning. Det kan man se. Så vi vet att de hanterar mycket information. Det sker en ökad digitalisering i alla, på alla nivåer, även inom skolan. Och vi såg, Annette visade ju från deras undersökning, Skolverkets undersökning, att tillgången till mobiltelefoner och datorer, den ökar. Så det vet vi också. Och i samband med då NTN så, ja, det hänger ju ihop allting. Sen kan man konstatera att det finns en bild om vad barn och unga måste lära sig som skapas ur, det kan vara media till exempel. Det som förekommer i media kan påverka det som oroar vuxenvärlden, och det kan ofta sätta frågorna på agendan i en viss ordning och utifrån vissa ingångsvärden. Så på något sätt, även om vi pratar om informationssäkerhet, så oftast när man pratar om just barn och unga och internetanvändning, så kommer det upp väldigt mycket associationer till det här med kränkningar eller integritetsfrågor eller mobbning på nätet, grooming. Och det är oftast det som förekommer och kommer upp i media. Och vi, MSB har ju inte, det är ju inte en del av vårt uppdrag att prata om just mobbning eller grooming eller kränkningar. Men på något sätt så, det ena utesluter inte det andra. Och, men bara för att förstå avgränsningen av inom vilket område vi rör oss. Men det är fortfarande så att jag tror att kan man diskutera informationshantering. Vad har jag för viktig information? Hur sprider jag den? Vem, vad publicerar jag för information om mig själv och om andra? Ja, då kommer man automatiskt lite in på de här frågorna också. Och ja, sen finns det då en mängd olika undersökningar och studier som visar på vad, vilka risker som finns och vad barn och unga själva upplever som risker och vad ja, allmänt om barn och ungas internetanvändning. Jag tänkte ge några exempel. Och sen har vi då, när vi har tagit fram den här webbutbildningen, behövt utgå då från styrdokument som läroplanen för grundskolan till exempel. Här är bara då några exempel på studier. Nu vet jag att det finns senare studier, men bland annat så, det man kan säga allmänt är ju att i den här EU-kommissionens studie EU Kids Online så fick man ju lite kanske motsatt bild av vad man får för uppfattning om man följer media då. Då kan man ju se att
majoriteten av nästan alla barn då i åldrarna 9-16 år inte har stött på något som besvärat eller upprört dem under sin internetanvändning det senaste året. Fast man använder internet då varje dag, eller nästan varje dag. Och att Ungdomsstyrelsens rapport Utsatt som kom 2012 visar att det riskfyllda beteendet faktiskt har minskat under de senaste 3 åren. Trots att ökningen av internet, trots att användningen av internet ökar. Och vi såg i våran studie i skolan, som jag ska gå in på, som vi gjorde då i femte klass med lärare och elever i femte klass, så såg vi att elever i femte klass är delvis medvetna om många risker när de hanterar sin information. Och att det finns fortfarande kunskapsluckor, men då kanske snarare handlar om hur man hanterar lösenord, hur man hanterar sina konton, om man använder PIN-kod, om man säkerhetskopierar. Men i ganska stor utsträckning så verkar i alla fall som i studier att barn och unga har ganska bra koll på vad de inte får göra och vilka de inte får prata med och vad de inte får dela med sig av för uppgifter. Mer om, ja, jag ska bara säga snabbt också, MSB genomförde en studie i skolan 2012 vid årsskiftet, så att den är ju faktiskt 2 år gammal nu. Men jag tror fortfarande att det är ungefär samma läge utifrån det vi tittade på. Och det var väldigt mycket utifrån hur man faktiskt tar upp det här området, informationssäkerhet, i skolan. Och jag tror att läget, det vågar jag nog påstå, är nog ungefär, det går nog ändå att dra slutsatser. Även om det här är 2 år gammalt, så tror jag att det kanske inte har förändrats allt för mycket. Men vi frågade 106 stycken skolledare och rektorer. Och det här är vad skolledarna svarar. De svarar att när det kommer till att undervisa om informationssäkerhet så tycker 95% att skolan har ett stort ansvar. 94% tycker att undervisa om informationssäkerhet, att det faktiskt stämmer överens med det som står i läroplanen för grundskolan. Och skolledarna tycker också att 91% tycker att tid och resurser då avsätts för att undervisa om informationssäkerhet. Och den här andra siffran som inte syns än handlar om hur stor andel av lärarna som faktiskt svarar på och tycker att det avsätts tid och resurser för att undervisa om informationssäkerhet. Tror ni att det är ungefär lika många som... Nej. Ja, så i praktiken så visade det sig ju att det såg ju ut på ett annat sätt än vad man kanske önskade. Så det finns ju, men det är ju positivt att det ändå finns en förståelse för att det är viktiga frågor och att skolan har en viktig roll att fylla. Men sen att det kanske är svårare att just ta till sig det här i undervisningen. Och det kan ju bero på många olika saker. Vi fick ju lite olika svar. Jag kan ju säga att till stor del skulle man kunna säga att många lärare kanske inte vet hur man ska undervisa om informationssäkerhet, att man inte riktigt känner till om det finns något stöd som man kan använda sig av. Här är då vad eleverna i femte klass svarade, och det var 422 femteklassare som svarade. Jag använde samma användarnamn och lösenord på flera olika ställen. Och det här är ju då någonting som vi ser som jobbar med informationssäkerhet på alla nivåer, att det här är ju ett ganska vanligt problem, för att om man blir av med ett lösenord, om någon skulle lyckas knäcka ens lösenord på en sajt, har man då flera samma lösenord till en mängd olika konton, då har man ju fri tillgång då till alla konton. Så, och det är ju ganska många då som har. Jag vet inte vad säkerhetskopiering är. Då var det en fråga som faktiskt förklarade, ja, det var backup tror jag användes som ord också. Men det verkade som att de flesta inte riktigt har funderat på att faktiskt säkerhetskopiera sin information. Och jag skulle prata med min lärare om jag upptäckte något farligt på internet, 22%.
men 81% skulle prata med föräldrarna. Och det är ju bra i den här åldern att de pratar med någon vuxen överhuvudtaget. Sen vem det är kanske är mindre viktigt. Det viktiga är att de faktiskt ändå pratar med någon vuxen. Och ja. Nej, men så det, kan, det man kan sammanfatta det som, det, det visade väl ändå att de har 50-klassarna hade ganska bra koll på många risker. Och de visste att de inte fick dela med sig av känsliga uppgifter eller personliga uppgifter på nätet eller hur som helst. Men de saknar fortfarande en del kunskaper när det kommer till att hantera sin information på ett säkert sätt. Och det alla var överens om i den här undersökningen, både lärare, elever och skolledare och rektorer, det var att både föräldrarna och skolan har ett ansvar och att båda har ett viktigt ansvar. Så att man är ändå relativt överens om att det här är en viktig fråga som man bör ta upp både i skolan, men att föräldrarna också har en roll i det hela. Så utifrån allt det här då så har vi tagit fram en webbutbildning i informationssäkerhet då för årskurs 4 och 5, ISA. Och för att ta fram den så var vi tvungna att titta på allt det här och sen fundera ut vad är det då som vi tycker att barn och unga behöver lära sig. Nu har en plupp fallit bort, men jag kan säga vilken det är. Och då delade vi in det i 6 olika avsnitt och områden. Det första området handlar om viktig information. Och det är ett ganska centralt begrepp. Man kan säga att det handlar om, i stort sett om man översätter till hur vi säger att organisationen jobbar, så är det att man gör någon typ av riskanalys. Och i en sån så börjar man med att definiera vilken information är det som faktiskt är värdefull och viktig. Och vi har ju andra typer av begrepp och andra exempel när vi riktar oss till 4 och 5 klasser, men det är fortfarande principen att man får reflektera över att man faktiskt har värdefull information som man själv hanterar och som man ska vara rädd om. Och mycket av det här inom det här området informationssäkerhet kanske handlar om sunt förnuft, att man många gånger tycker att det är självklarheter, men i praktiken så blir det ju en del fel eller det begås ju en del misstag, och vad det beror på, det kan ju vara allt ifrån okunskap till slarv eller till att man inte riktigt har tänkt igenom vad man publicerar. Så det kan vara bra att det vi vill åstadkomma med den här webbutbildningen, det är ju att främja en diskussion. För det känns som att det är det man behöver tänka efter före väldigt många gånger. Risker, det handlar om vad finns det för risker när man hanterar mycket information. Det handlar ju lite om det här med vad som kan hända då. Det kan ju vara att information går förlorad. Om man inte har säkerhetskopierat information, om man bara har en sparad på ett ställe, då om man tappar det USB-minnet eller vad det nu är som händer, då är informationen borta. Och det kan ju vara bilder, det kan vara skolarbeten. Ja. Skydda information, det handlar ju då om att man lär sig hur man kan förebygga att man blir av med sin information eller att någon kommer åt ens konton eller att, vad ska man ta med som exempel? Det finns många olika exempel på hur man kan skydda sin information så att den inte går förlorad eller att den inte används av någon som inte ska använda den. Och sen sprida information. De första 3 delarna handlar väldigt mycket om grundläggande riskanalys kring sin egen informationshantering. De andra delarna handlar mer om det här med hur gör jag då på internet? Så då kommer man in, det är ju så vi använder information väldigt ofta nu för tiden. Det är ju mest digitalt och över internet. Så att då kommer vi in på de avsnitten som handlar mer om just vad man gör på internet. Och där är sprida information på internet. Då handlar det ju just om det här, vad lägger jag ut? Vad är okej att lägga ut för information om sig själv? Och vad är okej att lägga ut om andra? Hur ska man resonera och tänka när man sprider information om sig själv och andra på internet?
vem är vem på internet, då handlar det om att prata om det här och diskutera om det här med att man aldrig riktigt vet vem som är vem på internet och om man alltid är det och den man utger sig för att vara. Och det har ju lite, det tangerar ju lite de här områdena som tas upp väldigt ofta i media, både det här publicera på, sprida information på internet och det här vem är vem på internet. Sen är det en ruta som har fallit bort. Och det ska vara sant och falskt på internet. Och då går vi in lite grann på det här med kolla källan och Skolverkets område, källkritik på internet. Så vi hänvisar väl dit också. Men vi har ändå en del scenarier och diskussionsfrågor som just handlar om det också. Så Informationssäkerhetsskolan ISA, den riktar sig då i främsta hand till årskurs 4 och 5. Men det finns... Om man säger att det finns en lärarhandledning och det finns många diskussionsfrågor och scenarier som går att använda i kringliggande årskurser också. Det är just grafiken som kanske inte passar alla åldrar. Men tanken är ändå att den ska kunna användas väldigt flexibelt och fritt. Och vi har då i lärarledningen tagit upp några skrivningar från läroplanen för grundskolan som vi tycker faktiskt har med informationssäkerhet att göra. Sen är det väl det här med tolkningar antar jag, men det är ganska tydliga skrivningar ändå som vi ser det. Och man behöver inga förkunskaper på det här området för att kunna undervisa om informationssäkerhet. Och det har vi sett i vår egen nollmätning då, att det är ofta ett hinder för vuxna att ta upp och kanske lärare då att undervisa om informationssäkerhet, att man känner att man inte kan någonting om teknik eller att man inte har Facebook själv eller vad det nu kan handla om. Men ofta så, informationssäkerhet handlar ju inte bara om teknik, utan det är mycket, speciellt när man riktar sig till barn och unga, så handlar det mycket om att bara föra en diskussion om hur man hanterar sin information och vad man gör med den på internet. Så att vuxenvärlden har en tydlig roll att fylla, även fast man inte är expert på det rent tekniska, eller vad man ska säga. Och det är kostnadsfritt för en myndighet. Och här är bara lite exempel då på diskussionsfrågor och scenarier. Vi har scenarier och diskussionsfrågor, men konkreta exempel då från ISA då, på frågor som eleverna då kan diskutera. Och det kan vara, ja, när är det okej att lägga ut bilder på sig själv och andra på nätet? Och den som håller i diskussionen, det är ju läraren som då får stöd i den här läroplanen som vi har tagit fram, där det står kommentarer kring det här. Men... Så det är väldigt mycket att man ställer lite öppna diskussionsfrågor som eleverna själva får styra innehållet för hur de vill prata om det. Men att det ändå är läraren som, vi är läraren i lärarhandledningens stöd att kunna följa upp diskussionen så att man kan ge rätt respons utifrån vad eleverna svarar. Och då är det lärarens avvägning om man vill ta upp att det är faktiskt, enligt lag så måste man fråga den som är med på bilden. Alltså det är lite upp till läraren hur man vill styra diskussionen och hur man vill replikera på det eleverna tar upp. Och varför är det bra med PIN-kod? Loggar man ut från sina webbsidor och applikationer? Varför är det bra att göra? Hur vet man vem man kommunicerar med på nätet? Hur kollar man en källa på nätet? Har du någon gång förlorat bilder eller något skolarbete, det här med att säkerhetskopiera? Och sen bara, om man ska framföra en hemlighet, hur gör man det på bästa sätt? Och så får man olika alternativ. Det kan vara ett exempel då på det här. Och lärarhandledningen finns via, allt finns via den här adressen då högst upp. Och det är 6 olika avsnitt och varje avsnitt innehåller en film där vi har 50 klassare som är med och gör de här filmerna. De är väldigt duktiga. Och sen så är det scenarier
där de får antingen diskutera eller gå igenom enskilt, och så är det ett quiz med mer renodlat rätt eller fel. Vad är klockan? Sammanfattningsvis så kan man ju säga, eller vi vet ju nu idag att barn är vana användare av IT och internet, och de har stor tillgång till både datorer och mobiltelefoner. Men även om de är vana användare så går det att konstatera att de behöver få hjälp och stöd från vuxna i att hantera sin information. Skolledare, föräldrar och lärare och elever tycker att skolan har en viktig roll, men även föräldrarna. Både enligt läroplanen för grundskolan och Sveriges digitala agenda så har skolan ett ansvar att ta upp de här frågorna. Och som vi såg i undersökningen så tycker många att det är bra om skolan gör det. Och trots det här så ägnas det inte särskilt mycket tid eller resurser i praktiken som rör IT eller informationssäkerhet. Och det som är viktigt att diskutera då, som vi tycker när man pratar om informationssäkerhet, det är just det här vad man hanterar för viktig information, vilka risker som finns och hur man kan skydda sin egen information. Och att det finns utbildningsmaterial från, som är kostnadsfritt från svenska myndigheter. Det här är ju så otroligt viktigt. Ni skulle ha ett utbildningsprogram för oss allihopa. Jag vet inte hur många gånger vi har represserat vårt inlägg om säkra lösenord och säkra lösenord och säkra lösenord, och ändå så lyckas man bli hackad. Vi har en utbildning för vuxna också som heter DISA. Aha, ser jag, är inte tillräckligt påläst helt enkelt. Ja, då har jag något att ta igen. Tack så jättemycket Jessica för din presentation. Otroligt spännande. Tack. Tack. Tack.